Hej allihop! Välkomna ut på tur. Det är lördag, tidigt i april. Och en solig, blås, men lite blåsig dag. Och jag försöker skrämma ut på en väldigt oplanerad tur. Har ingen egentlig rutt satt eller något särskilt mål i sikte. Utan jag bara packar väska med trangarkök och tjock jacka, så får vi se vart vi tar vägen. Men först ska jag orientera mig ut ur stan, som är en enda stor byggarbetsplats, känns det som. Ja, vi får se vart jag tar mig ut. Nästan så jag glömde bort i skogen som jag satte ner kameran. Lite bakom kulisserna. Här står cykeln och väntar på att jag ska hämta dig som följer med och tittar. Så, med den bra kameravinkeln så fortsätter resa. Det är lite kul så här när den åker utan att ha något egentligt mål och utan en egentlig rutt. Alltså, när jag åkte ett tag, då vet jag inte riktigt vart den är längre. Jag vet på ett ungefär, men inte exakt. Här kommer jag till korsning. Vänster eller höger? Vi tar höger. Alltså, det såg ju för sig jobbigt ut. Här är han nu. Alsters herrgård. Gustav Frödings minnesgård. Det känns ju väldigt kulturellt och så, men nej, jag tror jag vänder tillbaka nu in mot stan. Börjar bli lite svälten och kaffesugen. Tack så fin en mat. Med jävla bryt. Jag handlar lite proviant och rör mig hemåt. Luncha på. Det är lite jobbig motvind nu bara. Ändrade planer som synas. Det börjar blåsa allt mer. Och ju närmare hem jag kom, desto ja, dömare kändes det. Och om jag skulle sätta sig och laga mat med tranga köket, så jag skiter i det helt enkelt. Men det var kul att ni hängde med på den här resan. Vi ses så snart igen.
Men nu är baken öm.